I den här uppgiften ska jag titta på vilka värden på A som den här integralen får värdet 2. Och om vi börjar med den övre integrationsgränsen 7. Och om jag vandrar två steg hitåt då får jag ju en area som då är 2 gånger 1, alltså 2. Så svar här. A kan vara lika med 5. Eller så finns det faktiskt ett till svar. Och då tittar vi här, hur stor är arean här? Och Vi tittar 1, 2, 3, 4, 5 totalt. Sen får vi då minus en här, då får vi fyra. Och så sen får vi 3, och så sen får vi två här. Så om A är 1, då får vi den här arean. Och så sen den här arean och tar vi den arean minus den arean. Så får vi också svaret 2. Så A kan vara lika med ett. Sådär.